Sådär. Då ska vi titta på den här uppgiften. då. Vilken temperatur i grader Fahrenheit motsvarar temperaturen minus 20 grader Celsius? om man räknar på samma sätt som man gjorde när man hade minus 10 grader. Så Då skulle vi alltså få 1,8 multiplicerat med men istället för att sätta in minus 10 så sätter vi in minus 20. Adderat med 32. Sådär. 1,8 1,8 multiplicerat med 20 det är detsamma som 18 multiplicerat med minus 2. 18 gånger minus 2 det är minus och 18 gånger 2 det är 36. Sedan ska jag plussa på 32. Och Det här är samma sak som att skriva 32 minus 36 som man tycker att det är enklare att räkna så. så. Om jag först drar bort 32 så är jag på 0 och så sen har jag 4 kvar. så Det här blir alltså minus 4 Så svar temperaturen är minus 4 grader Fahrenheit.